Tisdag förmiddag. Christer och hans flickvän Anki och jag ska upp till Bollnäs. Där hade Christers morfar varit skomakare för länge sedan. Nu måste gravbreven sättas om. Och så vill Christer bygga upp den gamla skomakarbostaden på familjens tomt. Det här är min berättelse om Christer Pettersson. En av Sveriges mest kända personer. Tja, måste ha fått så här. Grille! Christer! Tjenare! Grille! Grille! Det tror du som pratar! Lekfull var han inte. På det sättet som många av de andra. Jo, men Christer, från den 1 december 1987 till... Christer Pettersson befann sig i hörnet av Tunnelgatan och Sveavägen klockan 23.21. Och röva, röva vår... Så jag har suttit in rätt så länge. Och aldrig känner ju Christer Pettersson. Varenda människa. Var är du, jävla buskatt? God morgon, god morgon. Hej allihopa, allihopa. Jävla katt. Det är klart det är ganska lätt att bädda, det måste man ju säga då. Men det är ju ingenstans att bjuda in, det är ingen ställe att bjuda in någonting. Någon vacker tjej eller någonting. Och egentligen, halv på skämt, halv på allvar, så brukar jag fråga mig, vad har man egentligen för glädje av en katt? Man får ta hand om skit och piss och man får köpa mat. Sen vet jag inte. Det ska vara det att man ligger och småpratar under några nattimmar då. Nej, det är naturligtvis skämt, men det är ett sällskap. Så. Ska väl det klara sig till imorgon. Och påklädda är vi ju. Delvis, ja. Delvis rena kläder har vi ju. Så ska man ge sig härifrån, då är det bara att ta den här kassen och gå. Enkelt. Det finns inga storstädningar här. Christer är bostadslös sedan i maj 97. Men han bor kvar på Malmvägen i Sollentuna på Tor-Arne Larsens balkong och han har sitt pick och pack i ett förråd. Gammal röcklig källare. Och vad har man egentligen samlat på sig här i världen? Ja, det ser inte mycket ut. Vad är det här? Två tomma bord, matta, något annat bord där, några kartonger, en matta där. Några väskor med kläder. Ja, det är i stort sett allt. Men ändå är jag tacksam att jag har fått placera det här. Det är jävligt schysst. Vad ska man göra med människor som Christer som har svårt att anpassa sig efter fängelsevistelsen, tycker du? Det vet jag inte vad man ska göra med honom. Han får bo här helt en full lägenhet. Det kan jag säga med en gång. Kommer han att få någon egen lägenhet? Jag tvivlar styggeligen. Varför kommer han inte att kunna få någon lägenhet? Ja, han har ju betalat hyran på 20B för flera månader. Och när han är skuldig över 35 000 i hyra, då är det svårt att få lägenhet, kan jag säga med en gång. Låt oss säga att jag hade rätt gott om pengar. Låt oss säga att jag fick tag i en lägenhet och skulle hyra i andra hand. Och låt oss säga att jag betalade ända upp till 2 år i förskott. Mm. Och låt oss säga då att jag hade hyrt det av en man. Och sen kommer han hem då. Eller så säger han till sin fru så här till exempel att ja, jag har hyrt ut för de kanske ska åka till Spanien på 2 år. Eller vad de ska göra. Ut och arbeta utomlands. Och de vill hyra ut den. Ja, det är perfekt då. Ja, jag har hyrt ut den till så här lägenheten. Jag har fått 2 år hela hyran kontant här. Vem då till det? Ja, till Christer Pettersson är inte riktigt klok. Ja, men det är väl bra. Bra! Vi vet väl inte vad han sysslar med. Tänk om det ligger lik i garderoberna när vi kommer tillbaka hem. Försök omedelbart att bryta det här avtalet. Det är bara ett tänkt scenario, men jag tror det ligger någonting i det.
Vad tror du det beror på att, att de inte vill ha någon boende hemma hos sig? Nej, ja, du vet ju själv att han har suttit in rätt så länge. Och alla känner ju Christer Pettersson. Varenda människa. Är det Sollentuna känner alla hon. Och barnen är mycket glada i honom. Alla ropar Christer, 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 Christer. Det vet jag för jag har gått ut med honom. Är du rädd för honom? Finns inte. Jag är stark i alla fall. Det vet jag är. Men vet ni någon annan till att få ja. Nej, det var ju ditt jag tror. Ta ordning på sitt liv. Ja, men kanske det har väl haft periodvis. Det är ju som vi var inne på här för en stund sedan. Det är väl någon. Har någon att jobba för? Någon att komma hem till? Annars kan det ju vara samma, tycker man. Det omgås ju mest med ungkarlar och sådär. Men då vill jag ha väldigt mycket i alla fall. Ja. Så att... ja. De skiter väl det mesta dem också, så att säga. Stadholland. Men annars så tar vi så lite vi kan både Kasper och Jesp. Och i ordnaden. Lappar får 2 500 lappar på stoppa ner ordentligt. Ja. Och för tidningarna ska vi få tacka så mycket. Ja. Det var en hel del. Det var verkligen en hel del man. Ja, kan inte korridorerna. Förlåt gubben. Du vet att du vet inte det. Men får jag se och jag tittar på mina småbrudanskor. Du har själv sagt att jag ska hämta dem till sommaren. Och titta här. Titta här. Men jag hämtar dem i sommaren. Ja, för du har själv sagt att vi ska ta dem till våren. Ja, men... åh, skräms inte. Skräms inte. Jag har inte gripen. Så lätt skrämt för högt och ut. Jag är verkligen lätt skrämt. Du kan inte tänka mig. Eller Christer, fan, du får inte vara i det. Även om hjärtat blir så. Va? Nej, men okej, jag går ut direkt. Ja. Svarten är en gammal polare till Christer och han förestår den så kallade sambandscentralen
Svarten har nämligen telefon. Den där telefonen som står där, som utgör hela knutpunkten i hela sambandscentralen, den har du fått av mig. Men det hade ju sitt skäl. Det var ju nämligen så att jag kastade ut hans gamla telefon genom fönstret. Så att jag var tvungen att dra fram en ny. Ja, det var ju tur att jag hade möjlighet att göra det då. Ja. Hur länge har ni känt varandra? Sen, vi har hållit kvar polare sen i augusti när jag kom från sjukhuset. Ja, sen 94 då. Polare alltså. Ja, men vi har, riktiga polare. Ja, riktiga polare. Men innan dess så hände det ju att ja, Hogge till exempel, jag, vi var här någon julafton och tittade på Kalanka och tog någon skinksmörgås och så där vidare. Men det var ju inte förrän jag flyttade in här då i detta område som jag personligen kallar för Malmhusen. För det är Malmvägen, jag kallar det för Malmhusen. Och ja, sen dess har jag varit dödspolare faktiskt. Du har ett kort här. Ja, det är ju tidningsfoto från den här berömda kvällen. När jag var frisläppt. Mm. Jag kunde inte se någonting för det bara lyste blått överallt. Det var bara, alltså inte blister utan det var ett konstant. Vänta för helvete, det är jag. Jag har då två Explorer tror jag även och en Baileys. Och det är bara lösblått och jag skulle bara gå 2 meter. Jag bodde vägg i vägg med morfar, Stig Gustafsson i Rotebro, kattmorfar. Så det här, jag ser mera koncentrerad ut än jag var. För att i det här läget så såg jag ingenting. 1989 var året då den anonyme 41-åringen, senare 42-åringen, blev kändis. Christer Pettersson, tänka sig, Krille Pettersson, som växte upp bara ett par kvarter från mig i Solna. Är du riksbus, eller du? Det vet jag inte. Sveriges farligaste brottsling? Nej, Sveriges mest kända. Just det. Mm. Det är tvivelaktig merit. Pettersson har varit välkänd för polisen sedan barnsben. Han är dömd för över 50 brott. Han har suttit inne 17 av de senaste 30 åren. Han är dömd för egendomsbrott, våldsbrott och dråp. Hans föräldrar ställde alltid upp på honom. Nu gör han allt för att skydda sina systrar. Man ska säga något positivt om Palmesnuten, alltså Palmeträden, och sen skulle det väl vara det då. På den punkten så gick de på min linje. För jag sa det i första minuten, i första förhöret. Att vad ni gör, så jag. Vad ni än gör, blanda inte in mina systrar, så jag. Blanda inte in dem, så jag. Och det gjorde de inte heller. Bollnäs nästa då? Ja. Ja, typ. Här blir det en kasse först. Den lilla tjejen, hon kan behöva komma ut och resa också. Vad fan, sen har det hänt. Jag vet inte hur du säger det här, men... Jag får gå och säga som du vill. Vi ska gifta oss, Christer. När då? Så fort jag får råd, såklart. Det är dagens sanning. Har han friat? Ja. Christer vet sitt värde. Han har tjänat mycket pengar på att ställa upp i tv och tidningar. Han har stundtals mycket höga omkostnader. Och pengarna måste ju in på ett eller annat sätt. Har du räknat ut någon gång hur mycket pengar har kommit över? Nej. Absolut inte. Jag vet bara hur mycket jag har bränt. Jag har bränt allt. De senaste 2 åren har jag bränt 700 000. Jag tänkte sånt där. Jag ser det, vilka kraftar jag har sett dig. Ja, men jag menar allvar. Det gör du, va? Ja. Jag älskar dig i 10 års tid. Hallå, tro. 10 år? Ja, det har jag gjort. Jag är ihop med Christer från den 1 december
1987 till 1907. Nej, vi var ihop. Första december till sista december 87. Ja. En månad var vi ihop. Och sen det är sen det är så jag älskar honom hela livet. Ja, jag älskar honom sen dess. Ja, sen är det en ny tjänst då. Efter 3 timmar har vi kastat ut folk. Jag älskar honom sen dess. Men jag har aldrig fattat det. Fatta? Nej, jag har aldrig gjort det. Har jag inte? Nej, du har inte begripit det. Du har inte tagit det på allvar. Nej, men du har ju varit bortrest också med den här. Nej, inte alltid. Inte alltid, men mellan varmen, sa jag. Ja, det är möjligt. Lilla skolpa. Är det skönt där bak? Ja. Kan inte ha det bättre. När ska bröllopet stånda då? Kanske redan på måndag. Ja, då ser vi det och hugger till. Ja. Stefan, var ska ni gifta er någonstans? Sankt Erikskyrkan. Det är min fasta också. Ja. Har du pratat med någon präst ändå, Christer? Nej, det. Jag vill att allt ska komma i ro. Hon har sagt så här att jag tror inte på Gud. Nej, men då sa jag att då finns ju ingen anledning att gifta sig för Herren heller. Nej, men nu tror jag på Gud. Ja, då säger hon så här, ja, men jag tror på Gud. Så. Det här är Östervägen i Solna, strax bakom Råsunda fotbollsstadion. Christer är född i hemmet, förlöst av en granne som var barnmorska. Hans pappa var kamrer och hans mamma hade varit säkerhetsvakt på NK. Ja, här är det likt. Berg brukar de inte flytta så ofta, men... När jag var riktigt liten där uppe vid det där svarta berget, då hade jag också en väldigt stor tur i mitt liv. För jag hade av min mamma fått en... Det var vinter, det var mycket snö. Det var jag och Benny Gustafsson som var där uppe och lekte. Och tur som var att det var mycket snö. För att jag hade fått en lappmössa av min mamma med en stor tofs på. Jag glömmer det, jag kommer ihåg det tydligt när jag står här nu. Jag var uppe på berget där. Och sen ramlade och kom jag baklänges. Rätt ner på tofsen. I fritt fall. Men det var mycket snö emellan. Jag bröt inte nacken eller någonting. Men om det var skämtsamt sagt då, om det var därför jag blev så benägen på att skälla plånböcker, det vet man ju inte. Det får man väl aldrig veta. Men faktum är att det var just här. Ja, ingen skugga över AIK, men här stod jag då och eldade upp innehållet i plånböckerna. Sina första skolår gick Christer i Hagalunds folkskola. Och det var vid den tiden han fick kontakt med polisen för första gången. Han hade stulit plånböcker från bland annat badgäster på Solnabadet. Jag hade dubbeltimmeslöjd. Alla unga var ute på hela Hagalunds skolgård. Och rätt var det så stannade en svart bil. Och utkliver dåvarande polismannen Massa Lind. Det var en polissyster. Och alla unga i hela Hagalunds klubb, de kände ju till honom för han ägnade sig mycket åt ungdomsidrott och så där vidare. Undrar, vad gör de här? Jag var den enda på Hagalunds skolgård som visste vad de gjorde här. De gick in i slöjdsalen. Alla ungarna tittade. Jag stod och försökte hålla färgen så länge det gick, men det var ju döfett. För slöjdläraren kom ut, Christer. Kom hit. Jag gick in där och då hade mitt förflutna hunnit ikapp mig. Och som sagt, var varenda unge här stod med näsorna tryckta mot rutorna. Det var större rutor då. Oh. Ja. Sagt var. Det glömmer man inte i brådask. Båda dina föräldrar var i skolan, det var de inte här? Ja, de var ju... Litterata som det heter. De läste ju mycket. Det var de. De läste ju väldigt mycket. Tror du att de hade några förhoppningar när det gällde din skolgång? Ja. Det tror jag väl. Jag har väl alla föräldrar kanske.
Men ja, nu är vi där igen. Jag vet inte vad de trodde eller inte. Men det var inte så att ni pratade om det? Nej. Christer, ska inte du bli när du blir stor? Nej, aldrig. Nej, absolut inte. Vad ville du bli när du blev stor då? Det tänkte jag aldrig på. Jag vet inte om jag inte är som andra, men jag hade inga sådana tankar utan... Lokförare och sånt där? Nej, det kan jag inte minnas. Christer fick gå på PBU hos en psykolog en gång i veckan. Det gjordes en personundersökning på hans föräldrar och det framkom att pappan var intelligent och duktig i sitt arbete men hade vissa spritproblem. Att mamman var lite nervös och fodrande men mycket känslig. Har de kritiserat dig någon gång? Nej, ja. Det är klart de har. Det är klart de har det. Det är klart de har. Jo, men vad jag menar är, har de liksom kritiserat dig för att du har valt fel väg i livet? Nej. Det har de inte gjort. Tvärtom, de stöttar mig och de hoppades. Jag vet inte vad de såg hos mig, men... Men pappan sa ju att Christer, du mognar sent, sa han. Ja, jag sa, ja, det gör det, ja. Det här med att ditt liv i rampljuset, hur har det förändrat ditt liv? Vad fan, sa han. Nej, det där var väl en vanlig fråga. Nej, vadå i rampljuset? Ställ en mera precis. Du har blivit en offentlig person. Hur har det påverkat ditt liv? Ja, det är min största sorg. Med tanke på mina systrar. Man har inte velat veta. Jag hörde inte. Förlåt. Nej, men jag hoppas att jag gick in i kameran. Ska jag svara om också? Nej, var du klar? Ja, jag är jävligt klar. Jag har en sak att koncentrera mig på där och en... Ja, men då så! Ställ inte frågor om du inte är intresserad av svaret. Rycket, gör de där. Men okej då. Fan alltså. Jag är intresserad av... Nej, men då så! Var vässad, var vaken för svaret då. Jag orkar inte svara två gånger på allting. Ibland blir du jävligt arg, Christer. Just det. Och vad beror det på? Vad beror det på? Du kan väl byta med mig då? Vad åtal är för ordens brott då? Vad beror det på? Det var omöjligt amatörmiss. Det är Baker Reaper, att det tar på krafterna. Misantrop. Det betyder människohatare. Filantrop betyder människoälskare. Jo då, jag vaknar och måste känna mig ovanligt filantropisk. Christers mamma var med i en teatercirkel, så de gick ofta på teater tillsammans. Hon såg till att han kom till Birkagårdens teaterverksamhet och senare till Maj Samselius på vår teater. Det som slog mig först var att han hade en oerhört... fin röst. Samtidigt jag fick en känsla, jag såg honom på scenen ganska snart och det var bra vad han gjorde och han hade en viss utstrålning. En viss, kan man säga, sammanknuten kraft som var på något vis oförlöst. Vet du vad Maj Samselius sa? Nej. Christer Pettersson skulle ha blivit en ny Edvin Adolfsson. Han är skådespelare. Sån det? Ja. Sån det? Ja. Hur skådespelare du? Men lyssna nu här. Att jag säger så här. Att Edvin Adolfsson, Sveriges förnämsta manliga skådespelare inom tiden. Han kunde spela Munkbrogreven. Han kunde spela...
Döbel. Han kunde spela aristokrat, han kunde spela vad som helst. Han kunde spela Mankurell. Oj, oj, oj. Så Majsam Syres hade höga tankar? Ja, sagt det. Oj, jo då. Det kan väl hända. Lekfull var han inte. På det sättet som många av de andra var. Och som ju också är en del av teatern. Han var liksom... Precis som hans röst var väldigt färdig när han kom hit, så hade han liksom en, ja, en sida hos sig som han hade känt att han hade gått igenom något svårt redan. Christer sökte och kom in på Kalle Flygares teaterskola. Men han hade börjat knarka och stjäla från kamrater, så Kalle Flygare var tvungen att religera sin, som han sa, bästa elev någonsin. Det var i årsskiftet 66-67. Det var en termin kvar och då hade... Ja... Hade jag börjat med Lindor på allvar. Jag kommer ihåg faktiskt... gammal god vän till mig, det vågar jag säga. För att vi umgicks mycket och vi hade fin kontakt. Willy Andreasson. Han märkte det där när jag kom. Kristersson. Har du börjat med tjack? Jag vet inte vilket ord han använder, men har du börjat med någonting? Vadå då? Så jag blek och lite så här markerad. Ja, så håller färgen då samtidigt. Det märker jag väl. Fan också, sa han. Så han märkte det. 1967 dömdes Christer till ungdomsfängelse, men han fick också, som man säger, sitt livs chans, ett jobb hos filmaren Bosse Wangård. Christers pappa kom in och sa att jag har en grabb som är intresserad av den här branschen. Det är ett litet problem med det hela, bara för han sitter på en ungdomsvårdsskola nu. Han har haft det lite problematiskt och så. Jaha. Så att om du kan ge honom ett papper på att han har en anställning när han kommer ut, så kommer han ut. Men du behöver inte ge honom något jobb, bara få pappret sen. Men vi behövde alla vi kunde komma över, så att han fick jobb. Det fanns mycket jobb för Christer att göra, men tyvärr också tillfällen att stjäla. Vi hade det som kallas för checkretur. Checkarna kom tillbaka från banken. Och då såg jag ju att det var Christers mycket, mycket tydliga handstil, med fast mitt namn alltså. Så att då började Christer komma in och sa, är det så att du av en ren olyckshändelse har råkat ta någon check här? Och sa han, nej, sa han, det förstår du väl, Bosse, att jag inte skulle göra något sånt, du som har hjälpt mig på det här sättet. Och jag tror inte han ljög. Jag tror att han faktiskt, den Christer som då pratade med mig, han menade det där. Men när jag visade honom checken så då var det den andra Christer som sa, ja, de låg ju här. Jag tog dem. Nu tar vi en fika. Just det. Kaffe. Det är så tekniskt, men det kanske går bra. Tycker du är uppe? Ja, du ser hur tekniskt det är. Ja, precis. Vilka tekniskt är det? Det var mycket tyst, va? Men 10%. Ja, det är så för. Det var presenten som avgörde, ja, eller? Ja, det är självklart. Så att säga. Tyst, tala inte med den som går här. Happ, lyser över. Nu sätter jag mig här, för jag pallar inte en bit till. Oj. Frugan först. Yes. Okej. Kär flicka, du. Katmandu. Fyret. Och dessutom världens kortaste fräckis. Ja. Det gick i dörren. Ja. Tänk att komma kläm där då. Gurra. Gurra, men du. Katmandu. Kära flicka. Det ska nog gå bra det här, ska du se. Jag blev angripen av två man. Och två mot en. Och
Ja, jag dräpte den ena. Ja, det var som det var. Det var ett slagsmål. Den ena fick sitta då, för att säga så. I december 1970 rymmer Christer från Ulleråkeranstalten. Och det är nu han begår sitt första grova brott, ett dråp. Christer hade köpt en nalle i julklapp till sin 10-åriga lilla syster och är på väg upp för Kungsgatan när han stöter ihop med två män. Det uppstår bråk och männen springer därifrån. Men i flykten råkar en av dem sparka till julklappen som faller ner i snöslasket. Christer blir rasande, jagar efter och hinner i kapp en av dem. Ja, det var ju då den olyckan för honom. Det står, jag kan bara citera domen. Han stod, då fanns inte den här dörren, utan han stod och ryckte i den där porten då. Skulle in, det var låst. Och jag stod här med en bajonett i hand. Och sen, för att citera domen, så står det att vi tog livtag på varandra, det gjorde vi. Och jag hade bajonetten bakom hans axel då, så läget blev så till att börja med. Men sen går vi fria från varandra. Och då är han närmare Kungsgatan än jag. Och med tanke på det så är det väldigt konstigt att han går emot mig. Han borde ha stuckit då, rimligtvis. Det gör inte han. Och sen så står det i domen att stämningen var mycket upprörd. Och Petterssons avsikt var inte att döda, men han ville göra mannen någonting. Och därefter så kan inte Petterson exakt reda på vad som har hänt. Så det var dråp i hastigt mot. Ja, hastigt och hastigt. För jag var anhållen för mord. Åklagaren gjorde gällande att det var mord om man sprang efter någon. Men jag blev dömd för dråp. Titta lite allmänt nu, får vi se. Den där skulle vi kunna, den är rotfylld den där, tror jag, va? Allt är rotfylld nästan. Men det här ska vi ta och runda till lite. Är det någonting du skäms över? Jag hade gjort mig skyldig i mitt livs olycka. Jag hade helt enkelt slagit av olika skäl. En lång räcka händelser hade föregått det där. Jag hade slagit min älskade ängel och blev då anhållen för det. Och det var i oktober 92. Om hon dör, så jag. Då skiter jag i allting, så då går jag och lägger mig på hennes grav. Ja, men, sa jag, om hon repar sig, då ska jag erkänna. För jag hade förnekat inledningsvis. Och det fanns inga vittnen. Och det var polisanmälan gjort 3 dygn senare. Och vad jag vet med min kännedom om, eller på att säga, svensk kriminalvård och svensk rättsväsende, så hade jag fortsatt att neka. Då hade jag fått kanske 6 månader mot mitt nekande. Så att jag erkände inför sittande rätt. Jag fick ju 2 år och 10 månader då för det. Det var ju överkant egentligen, tycker jag. Har du åkt fast för alla brott? Nej, det har jag inte gjort. Nu kan jag på vad som menas med brott. Ja, nej. Nej, det har jag inte gjort. Bägge två. Och mammas begravning, då hade jag rätt att få bära. Jag
hade aldrig blivit en kista förut. Det var inga repetitioner heller. Det blev så tungt så att det var precis som det kom en tyngd ovanifrån. Jag vacklade alltså. Jag tänkte att jag klarar inte det här. Men det gick med ett nödrop. Jag har hört sen olika berättelser om att folk har upplevt samma sak. Det kommer en rent oförklarlig tyngd. Har du samtal med Gud? Nej, men jag ber ibland. Det gör jag. Dock inte så mycket för egen del, men det händer att jag ber för andra människor. Ja, jag vet att Gud hör bön. Jag har fått solklara bekräftelser på det. Men jag vill inte gå in på något enskilt exempel. Det vill jag inte göra. På denna plats mördades Sveriges statsminister Olof Palme den 28 februari 1986. Var det du, Christer, som mördade honom? Nej, det var det inte. Och det vet egentligen alla människor, tror jag. Folksjälen har inte fel. Du sa till mig så här en gång, eller två gånger. Tänk om det var jag som mördade Olof Palme, men att jag glömt det. Har jag verkligen uttryckt mig på det viset? Ja. Har jag? Nej. Nej. Jo. Nej, det har jag tagit med fan inte. Jag bestrider. Det där lägger ord i min mun. Jag vet väl att jag inte har mördat Olof Palme. Däremot kanske jag kan uttrycka mig så att... Ja, bara... Det skulle ha varit då i så fall ett somnambult beteende, eller hur? Patologiskt trus, men det är ju inte aktuellt, va? Det är ingen som antytt det heller. Nej. Nej, det där vet jag inte. Det där anser jag, nej, det där kan jag inte. Så har jag aldrig uttryckt mig. Nej, jag vet hur det ligger till. Ska jag säga, varför skulle jag då säga, tänk om jag mördade Olof Palme och glömt bort. Nej. Det kan jag inte ha sagt bara. Det verkar ju helt befängt. Vad skulle jag ha sagt det för? Men vad hade ni att fira er på nu då? Ja, det hade blivit lakan i så fall. Det hade ju varit minsta problemet. Ni har ju faktiskt linnelakan. Ja, det är alltså just den cellen ligger bra till oss. Alltså. Ja. De är helt intakta. Allting är intakt. Det här att det eventuellt ska bli en ny rättegång. Eller att det inte är en ny rättegång utan de ska börja rota i fallet igen. Ja. Hur känns det? Ja, inte det roligt inte. Jag som har träffat dig många, många gånger känner ju att när de här sakerna kommer upp, när det blir prat om man ska leta efter vapen som de gjorde här under vattenfestivalen. Ja, men det är ju helt ointressant. Ja, men jag vet... Den delen av saken är helt ointressant för mig. Ja, men jag känner... Det skulle vara om de totar ihop någonting ändå. Jag är ju inte alls lugn. Jag litar inte en sekund på snuten. Ja, för jag känner att du blir ju jävligt stressad. Ja, det är klart jag blir. Tacka fan för det. Jag tänkte att vi skulle inte prata mer om det idag. Jag sa det alldeles. Ja, det är säkert. Vi ska ta det vid ett annat tillfälle. Jag vill inte sitta här. Det blir för mycket. Jag orkar inte. Jag är skitarg på dem. De skiter i allt annat än mig. De skiter i Sydafrika. De skiter i fan hans mormor. De skiter i... Ja, visst. Fan också. Folk får vräka ur sig vad som helst. Vad kan jag sätta emot det? Inte ett piss. Jo. Så sa min mamma då när vi åkte på tåget. Vi ser 1952, så tidigt. Så tittade hon på mig, för hon kallade mig alltid för... Eller kallade hon, kallade mig för Kristi gullebarnet. Så sa hon, nu är det Kilafors, sa hon. Och nästa är golvet. Och jag såg
när man var så glad. Och det första vi gjorde varje gång vi kom hit på honom, när farsan skulle komma senare, för han jobbade ju kvar i byn, så att säga för att snacka. Jo, då gick vi upp. Bollnäs alltså har fått sitt namn från alltså stora och lilla Bolleberget. Och då gick vi upp alltså på Bolleberget, min mamma och jag. Och där fanns en riktig kärn, en trollsk kärn. Där satt min mamma och jag oss. Eller min mamma satt oss där vid kärnens kant. Men Christer, du har en eller skulle ha haft en äldre bror också, var det så? Jag har en äldre bror, men han är begravd. Jag har hans gravbrev. Och det måste omsättas före utgången av 97. Han föddes i februari 44 och dog i juni 44. Han hette Hans Christer Gustav. Jag måste omsätta dessa gravbrev, förstår du. Så att han blev bara ett halvår då. Så det kanske var därför, delvis, som min mamma ivrade. Det finns ett ord som heter ivrade så mycket för mig. Och hon kallar mig som sagt, vad som jag nämnde, för Kristi gullebarnen. Men för att återknyta alltid så sa mamma, nu är det Kilafors, nästa är Bollnäs. Och jag såg glädjen i hennes ögon, nu är vi i Bollnäs, bara för det. Vänta, akta benen. Nej, för fan alltså. Aj. Nej, ja, jag menar, jag vet inte. Det är lika ont fortfarande. Jag har inte ett dugg jävla ont. Men jag har lite ont i 146 där. Är det dubbelrummet? Ja. Thank you. Hur går det, Petter? Nu ska vi se. Vad står nästa enkel? Är det bra eller? Ja, jag hoppas ju det. För att om det skulle bli någon, i och med att du frågar, så ställer jag svaret. Om det skulle bli händelse av resning så hoppas jag naturligtvis att justitieråden i högsta domstolen gör en rättvis bedömning. Hur ligger det till då? Det vet bara de, just de där justitieråden. Nej, vet ju bara du. Nej. Hur ligger det till? Nej. Alltså, nu gick du i en matematisk fälla. Det är bara du som vet, säger många. Uh-huh. Nej, vi är två som vet. Mördaren och jag. Och om vi tror på Gud så är det tre som vet. Bra. Gud, mördaren och jag. Bra. Men minst. Grattis. Ingen orsak. Jag behöver bara bevisa en enda sak egentligen. Och det var att Christer Pettersson befann sig i hörnet av Tunnelgatan och Sveavägen klockan 23.21 och där sköt Olof Palme. När det gäller Christer Petterssons tillgång till det här materialet som nu har lämnats in till högsta domstolen, så som jag kan förhindra det, så kommer han inte att få tillgång till det förrän högsta domstolen har beviljat resning, om de nu gör det. Då kommer, när det äger dem, så att säga, då blir det en helt vanlig process där han har rätt att få del av materialet. Det är inte helt opåverkad, det är ju klart. Det är inte. I och med att jag trots allt har blivit åtalad och haft hängande som en damoklessvärd över mig, fängelse på livstid som termen till full och lyder. Det heter inte livstidsfängelse utan, och det heter inte livstid utan det står påföljd fängelse på livstid. Så står det i domen. Och bara i och med att jag har rökat ut för något sånt, blir man ju skakad. Det ser inte så ut. Den lilla hällan där, den är löjlig. Man får inte ens känna i fingret. Vad fasen är det för någonting? Va? Det är ju faktiskt larmigt. Ja. Kom du ner? Nej då, det känns ingen. Det här blir nog ingen skavsår på dem. Jag skulle kunna vara beredd att ta dem här. Ja, två år eller vad. De har varit väldigt bra. Jag köpte dem svart. För 300 spänn. Sen har jag som sagt använt 1000 spänn till reparationen.
Men de får bli kvar här nu då. Får du göra vad du vill, men de får skatta oss för gängelsen. Du ska ta dem tillbaka? Nej, nej. Hej. Nej. Vad tänker du? Jag gör med dem. Jag ska gå in där för jag ska ta dem. Omsättning av gravbrev. Men skrev du dig som innehavare då? Jag är skriven. Det gjorde du nog. Jag är skriven som innehavare. Ja. Men då söker du bara. Sen 25 år alltså. Sen 73 år. Ja. Ja. Det är mänskligt. Vad ska jag säga? Jag kommer inte kommentera. Vad ska jag skriva då? Här. Där ja, jag har bestyrkt just nu. Jag var på att jag har bestyrkt. Hej. Åh, jag plåar ingen på hans rum. Tack så mycket. Vad smidigt. Mycket, men det var en skicklig kvinna också. På dem. Var det 11 eller 12? Ja. Där är tomtgränsen så. Var det 11 eller 12 björkar? 12. Och där. Och sen har vi den tomtgränsen där i vägen. Och sen har vi en annan tomtgräns. Nämligen ljus. Eller vad strand. När vi var här, mina föräldrar och jag. Och mina syr. Fram till 66, ja. Ja, alltså. Jo, så bodde syrran och jag i tält. Och mamma och pappa och minsta syrran bodde där redan då. Talar vi inte mer om det. Men det här är i alla fall din barndoms somrar. Det är... Ja, det här är mina rötter. Har du rest mycket? Nej, tyvärr inte. Jag har aldrig varit utanför Norden. Vart vill du åka? Ja, min drömresa, det är ju... Ja, det är ju inte Miami med några dammiga palmer och sådär, utan det är... det är Himalaya, världens tak, någonstans där uppe. Kathmandu, Nepal, vad som helst. Det skulle vara någonting att se. Världens tak. Vad är det som hindrar dig? Egentligen ingenting. Annat än att jag alltid bränner mina pengar på annat. Det är nyårsafton 1997. Yes. Varför har du valt att fira nyårsafton på ett hotellrum? Därför att jag hade ingen annan möjlighet. Så tillvida att... ingen erbjöd mig att fira den någon annanstans. Och dessutom naturligtvis, så vill jag ju vara nära den kvinna som jag tycker om. Och då fann jag det bättre att vara tillsammans med henne på Tumanort än på Flermanort. Vad förväntar du dig av 1998, Christer? Att justitierådet, medlemmarna i Svea rikets högsta domstol, kommer att göra en riktig bedömning. Det är vad jag i början av 98 hoppas och tror och utgår från. Annars blir jag häktad. Vad händer om du blir häktad? Ja, då, vad händer om man blir häktad? Då blir man införpassad i en cell. Vad händer om du blir dömd? Då kommer jag inte ut. Tror jag inte. Jag kan väl be att få hälla upp ett glas? Absolut. Och jag har alltid, eller ofta, skrutit upp och sagt att jag är en mästare i öppna champagnebarn. Det händer ingenting. Det är alltså spils inte på golvet. Men jag skakar den här barnen så mycket så här. Brukar jag så här, ja. Ja, där kom. Ja.
Den var lite för orolig för att du kommer dit. Eller hur? Någonting. Den hade inte fått vila så länge. Eller? Exakt. Champagne ska drickas väl. Gå nu då. Drick inte för mycket. Skål. Skål min kär. Är det någonting som du ångrar? Ja, men det vill jag inte. Det tänker jag inte tala om vad det är. För det har gjort förut. Nej, det vill jag inte gå in på. Det är några saker jag ångrar. Den här dokumentären.